Det blev återigen nej till fortsatt vårdnadsbidrag i Helsingborg när frågan togs upp under onsdagens möte i kommunstyrelsen. Sverigedemokraterna röstade återigen ner förslaget trots att de efter ett fullmäktigemöte i juni i år var ångerfulla för att de tryckt på fel knapp och röstat bort vårdnadsbidraget av misstag. Förslaget som var uppe för beslut idag var treklöverns men föll alltså inte SD i smaken.